Ja, välkommen tillbaka till oss här på Expressen TV. Här rapporterar vi om en man som ska ha blivit allvarligt knivskuren. Det här ska ha skett i Mariehäll i Stockholm, alltså här under kvällen. Och polisen har inlett en förundersökning gällande försök till mord. Och vi ska prata mer med Albin Näverberg nu, presstalesman på polisen i Stockholm om detta. Albin, välkommen till Expressen TV. Tack. Du får berätta vad du vet om den här händelsen. Nu kan vi börja med när det här larmet kom in. Ja, vi fick in första samtalet om det här 19.17. Och då handlade det om att det skulle finnas en person som hade blivit ha flera skador efter knivhugg. Så att ja, vi åker dit och även ambulans. Så att ja, vi kan ju kommer väl dit och överlåter just sjukvårdsarbete till ambulanssidan. Men det är en man då som har fått ett flertal hugg, och jag säger ju inte var de har träffat så där. Men skadorna efter de här knivhuggen betecknas i alla fall som allvarliga. Men han var vaken och talbar initialt, eller? Ja då, och vad han har sagt så där, det går jag ju inte in på. Men vi fick i alla fall ja, rätt så tidigt veta att en tänkbar förövare skulle vara kvar i en fastighet. Så att vårt arbete i den början gick ju in på ja, vi skulle söka igenom den här aktuella fastigheten. Men ja, tydligen så hade i alla fall den här förövaren, en man, hunnit lämna platsen. Så att vi är där nu då, att vi ja, spånar vidare, pratar med så många som möjligt, och framförallt så vi då spärr av trapphus och tänkbar brottsplats, så att man ska kunna utföra den tekniska undersökningen på ett bra sätt. Mm. Du säger att de här skadorna är allvarliga. Är det så att de till och med är livshotande? Vet du det? Nej, vi är ju inga läkare, så det kan man inte säga. Men vi, om det är livshotande skador, får vi veta det på en gång. Här är i alla fall allvarliga skador. Sen vet man inte hur det vänder sig med skador, om de förvärras eller inte. Men vi har inte till en början uppfattat dem som livshotande i alla fall. Nej. Och det här skedde i en lägenhet, har jag förstått det rätt då? Ja, en lägenhet, det är ju det mest troliga scenariot. Jag har själv inte detaljinformation, men det är då utrymmen i en fastighet. Varför man också då spärrar av det aktuella trapphuset. Ja. Vet du någonting om de här två personerna då känner varandra sen tidigare? Vi går inte in. För först ska vi gripa eller få en misstänkt som då vi griper. Och sen får då utredningen visa hur om de har relation och vad som kan ligga bakom ett sånt här dåd. Men än så länge så ja, jobbar vi förutsättningslöst. Har ni någon aning om vem det här kan tänkas vara? Det är klart att man ja, har tankar, men de tankarna ska vi överlåta åt spaningsledningen. Mm. Och nu vill jag bara dubbelkolla så att vi fått det här rätt nu då. Det handlar om en man som blir knivskuren alltså, och förövaren ska också vara en man, stämmer det? Ja, det är de uppgifter som vi har i alla fall. Det ska vara en man som är förövare. Mm. Berätta mer då hur ni jobbar nu då. Du säger att ni jobbar på bred front, men kan du säga några saker som ni gör? Ja, framförallt så de tips och sånt där som vi får, självklart följer vi upp dem. Vi försöker spåra den här personen, tänkbara vägar från den här fastigheten, så vi får någon form av riktning på vart den här personen har rört sig. Och givetvis så måste vi prata med folk som bor i, ja, som nära, i anslutning till den här aktuella brottsplatsen, för att se om det finns bra vittnen. Var det någon utomstående som larmade, eller hur kom larmet in? Kan du berätta om det? Det var inte personen själv som larmade i alla fall, så att det var någon annan person. Men vilken ja, relation den personen hade till offret eller någon annan, det har jag ingen uppgift om. Nej, men det verkar som att det finns potentiella vittnen ändå, eller som har sett och hört någonting, tänker jag, när du säger att det är en annan person som har ringt in om detta. Ja, visst finns det väl förutsättningar att vi ska få fram information, mer än så kan jag inte säga.